Hej och välkomna till Åre Bike Park. Vi står här med två splitternya Orbea Rise som vi ska ut och testa idag. Och vi är mest vana att cykla mountainbike eller landsväg. Vi är inte supervana på de här elcyklarna, men det ska bli riktigt kul att testa. Ja, de lovar ju stora ord om de här, så vi får se då. Vi prövar. Låt oss köra. Orbea Rise är ju en cykel som är tilltänkt för en all mountain cyklist som vill ta sig till platser där man inte har varit förut, som vill cykla länge, cykla mycket. Och samtidigt få en väldigt bra cykelupplevelse. Det är en el-mountainbike som är utrustad med Shimano EP8 RS-motor som är begränsad till 60 Nm. Som är lite av en enklare och lättare variant än man normalt sett ser på mountainbike-elcyklar. Den är utrustad med 140 mm slaglängd fram, 140 mm bak. Dropper post, 29 tums hjul och 12-delad Shimano. Det här ska bli spännande att pröva. Det är ju ingen snack om att den är ju bra uppvärderad. Ja, men det jag gillar det är att man får lagom hjälp. Det är inte någon motorcykel som bara tar upp gratis, utan du måste ändå trampa på lite. Nej, alltså cykelkänslan är absolut där. Sen är ju frågan utför hur pass den går. Vi prövar. Yes. Körningen var ju faktiskt också väldigt härlig, måste jag säga. Eller vad känner du? Ja, nej, men alltså, vi ser, den håller väl lovar. Den ska ju vara lite lättare, lite rappare och smidigare och sådär. Och jag får ju... Alltså, man behåller verkligen cykelkänslan trots att det är en elcykel. Då. Ja, men jag tycker jag kände mig ganska modig och vågade utmana ändå. Inte det här liksom tunga som styrde mig. Så att jag gillar den. Ja, bra. Men du är lunch nu, va? Ja, nu är det. Det har gått med lite lunch, men nu kanske vi ska testa lite svårare terräng, vad tror du? Ja, men det är vi redo för. Upp för bra, ner för väldigt bra. Men det här är ju det moment jag kanske har väntat mest på. Jag har lite höga förväntningar. Ska vi testa då? Vi kör. Thank you.
Vad säger du? Ja, men jag tycker att det här var en väldigt härlig upplevelse. Jag tyckte att cykeln kändes lättare och mer smidig än vad jag kanske hade trott. Så att det gjorde det väldigt positivt. Ja, för alltså, det är fortfarande en cykel, det ska man vara klart för. När man hör elcykel, för mig är det så här motorcykel. I alla fall förra morgonen när jag prövade Olbea-cykel, att det var en stor motorcykel som... Men det här är ju en cykel, alltså, det är en riktig cykelupplevelse med rapp, smidig, lätt. Och jag, mitt batteri tog i slut sista... en och en halv timme eller någonting. Det var ju inte så att vi ringde 112 och ropade på mig där, utan det går ju att cykla bra liksom på den fortfarande. Och jag känner också att den är ju så pass smidig och ger ändå det hjälpmedlet att man skulle kunna ta med sig personer som man vill ska se fjällvärlden eller kanske platser som ligger lite mer krävande för liksom energi och sådär. Så det, de kommer ju ta med sig dit. Det känns väldigt... en grym cykel. Men tror, om jag säger att jag tror att vi kommer cykla el framåt, vad tror du då? Ja, det tror jag. Alltså det är som fördel upp för allting. Ner för samma som en vanlig cykel. Och själva generella upplevelsen, mycket bättre än vad jag tror det ska vara. Ja, summerat en väldigt bra dag och nu är det dags att åka hem, tror jag. Det är middag på det här. Ja.